Hej och välkommen till Dual Digger med extra minifiggen. Om jag är får, nu ska vi spela Bangankis. Vi ska döda varandra, eller vad är problemet? Ja, antar det. Vi ska fånga de här kuberna, det verkar som. Okej. Okay. Och typ, aha! Och typ lägga, i våra... Alltså, jag har sänkt ljuden som fan, men vissa ljud är ju helt sjuka. Ja, samma med dig, du distar. Distar jag? Ja, du distar. Jasså? Då fick jag en big nuke. Undrar vad det kan vara. Låter som en big nuke. Woho! Jag tycker inte om han rösten. Den är snyggt av. Ja, det har jag också gjort, men han var där i alla fall. Ska du få en jävla... Wow! Slow motion! Dog båda två, eller? min score 27, din 351. Nu föds vi de här grejerna här. Föd mig. Snyggt spel. Alltså, vissa ljud är jättehöga. De där explosionerna. Jaha, jag ska ju föra tillbaks också, det går. Ja, exakt, in i den där lilla grejen. Lite lägre ibland. Jaha! Nej, men skumpål! Det är figgen överallt. Och de banorna blir så här random. Jag har ingen aning. Eller, för man fick ju inte välja en bana. Nej. Your rematch. Massa... Ja... Jättekonstigt. Ja, det var skitskumt. De har snott min stil på mina tumnaglar här, ser du. Ja, då kör vi en rematch då. Ja, absolut. Och det är så konstigt ljud i det här spelet. Ja, jag fick inte upp allting på 100 in i spelet, så fick jag sänka i Windows-mixen. Aha. För vissa ljud... Ah! Fan, vad snabbt jag dog då. Jaha, man måste ha power, annars dör man. Aha, du. Men nu hör jag till exempel musik är jättebra. Och sen vissa saker är, vad heter det? Woho! Jättelåga. Alltså när du sprängde mig förut. Ja. Då var det så här. Baboom! Och sen nu så här hör jag ingenting. Nu hör jag bara musiken. Vad fan? Aj, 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 aj. Ta den där lilla kuben alltså. Oh, låg en bomb där, den jäveln. Jajamensan. Ja, jag var ju inte nere där som tur var. Alltså explosionerna, de är jättehöga. Aj, där haha, got you, bitch! Ja, de är jättehöga. Nej, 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 nej. Jaha, minor. Kul för dig. Det går bra. Är jag jättedålig på det här spelet, eller är jag som inte fattar vad jag ska göra? Det är... Hämta kuberna tillbaka till din bas, liksom. Och där var det också så här högt ljud som satan. Ja, det var det verkligen. Som inte kommer från någonstans egentligen. Eller det kommer ju från någonstans, men... aj, aj, aj! Nej, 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 nej! Jaha, du... Magnetic! Kan jag lägga en... Ja, men plocka upp kuben! Där kommer det blod. Blod, UFO. Yeah, boy! Nej, men alltså, jag förstår inte vad som händer! Får du inga kuber? Nej, tydligen inte. Jag får hur många som helst. Du tjänar massa pengar, jag ligger back. Rematch igen, du jädrar. Men det verkar vara random bana i alla fall. Och nu är det högt ljud och sen blir det inget ljud. Jag har musik här och sen en massa kling klonk. Här låg den mina, den ska jag inte hoppa på! Det gjorde jag i alla fall. Nej, mitt huvud ramlade av! Varför är du jävla? Älskar slow motion! Jävla rödögda apa. Jätteknarkigt spel. Oh! Aha. Där! What the fuck? Jag fick en mina i luften där som du hoppade in i. Det är elakt. Jag kommer förlora igen. Jag hatar det här spelet.
Jag älskar det här spelet. Nej, men jag tyckte det var ganska kul faktiskt. Kan man köra fler än två? Det vore ju awesome. Ja, det lär ju vara kaosigt som satan. Nu får jag se om wins igen. Och du vinner ju inte med lite heller liksom. Jag vet inte vad jag gör för fel. Jag är ledsen. Det kostar typ 100 spänn någonting där, tror jag. Och det kanske inte är värt. Ja, det beror på om man har någon rolig att spela med som inte krossar den hela tiden. Ja, det kan det vara. Jävlar, nu jävlar. Nu är jag taggad alltså. Nu ska vi räcka lite schysst gameplay. Hoppas det kan räcka. Så, nu tar vi den. Och så in där. Och så upp där. Upp där. Alltså det går inte så jättemycket ut på att skjuta varandra, känns det som, utan mer. Ja, det är lugnt ifall man hamnar i vägen. Ja. De borde ha en gemensam plats där man måste hämta kuberna egentligen. Ja, exakt. Ja, men så att de inte faller random, utan de ska hamna typ i mitten eller någonting. Det vore ju fan awesome. Så alla måste samlas där. Ja. Som ett jävla MOBA. Woho! Där hade du tur, du. Kuben! Alltså, tänkte de med ljudnivåerna på det här spelet, undrar jag. Där dog du nästan. Nu ska du dö. Men dö då! Nej! Jag är ju fan! Ja, du var den andra! Fan! Det är drittspille! Jag har bara jättelite score kvar! Ja, men vad? Ska man spela det här så är det med handkontroll. Ja, men jag spelar ju med handkontroll! Ja, jag vet, men jag ska bara det är roligt när du blir arg. Nej! Jag är inte arg, jag är ledsen, upprörd och jätteledsen. Kim, är du stolt över mig nu när jag äger figgen i Gun Monkeys? Jag är rolig! Nej, jag har roligt. Det jag skulle säga. Ja, tur för dig. Jag är inte ett dugg rolig. Jag är skittråkig. Spränger du till honom? Sprängde du dig själv, eller? Ja! Självklart! Och det här var ju otroligt roligt, faktiskt. Det får vi spela jämnt. Varje torsdag ska vi köra det här. Eller varje onsdag, då fan det idag. Plocka upp mer då, apjävel! Ja, men vad är det? Jag hade fullt, jag kunde inte plocka upp mer. Jävla dåligt spel. Jätteroligt. Eftersom jag inte förstår så är det dåligt. Vad är det du inte förstår? Ja, men alltså, jag kan inte se vad jag gör för fel. Jag försöker ta mig till de där jädra grejerna så snabbt som möjligt. Nu regnar det också, det är jättehögt. Och så lägger du dem i din lilla bas. Ja! Nu är det jag som hittar med kuber här. Ja, du har helt enkelt fått fördelaktiga spons. Dödade mig, jävlar! Ja, sådär. Och min apa ser jättenöjd ut. Det, ja, verkligen. Ska vara. Hallå, var den kubar? Spana! Ja. Nej, det kommer inga kubar. Homers. Det låter bra. Är det homing missiles? Åh, det var det! Jäklar! Jesus, vad Jesus! Ja, jag fick det i alla fall. Och så får man 25 energi av själva killen också. Ja, det fick jag. Du kapar mig på mitten. Nu jädrar ska jag vinna! Jag vinner! Ja, det gör du fan med. Du har 200 poäng där. Nu vinner du, Figgen. Ja, nu är det bra spel. Det är logik. Big nuke. Uh-oh. Oh, shit! Shit, mannen! Jag vill göra som i alla 80-tals actionfilmer. Oh, shit! Yeah, baby! Yes. Sådär. Ja, regnet är jättehögt. Rematch! Nu så, äntligen! Nu vänder det! Ja, nu vänder det här! Vinden har vänt. Vinden har känt. Och ljud, vetebrus. Ja. Skjuta i mer andra vinklar. Ja, det är tråkigt att vara. Jaha, där sprängdes du. Ja, tydligen. Nej, jag sprängde mig själv. Det gillar vi. Ja,
Ja, man får hoppa in i röken. Det är som giftgas. Ja, precis. Lite udda kontroller där också skulle jag vilja säga. Åh nej! Yeah, Zipzep 2000! Nu har jag mitt vapen här. Ja, det är bra. Det är det enda som jag är glad idag. Yeah! Wow! Smaka min bruppa? Nej, det gjorde du inte. Det smäller och det håller på. Tralalalala. Dunkar i min mage. Krar! Nej! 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 Jag fryste ner dig. Ja, vad coolt. Brysch. Ah! Nu har min plattform gått sönder här uppe, så nu kommer inte jag upp. Jag får liksom... Giri. Ja, men jag sprängde mig själv. Din bomb sprängde av min. Som frickan sa. Kom igen, spåna då. Så jävla lång spawn time. Men vad drog jag? Jag sprängdes också. Du har ju du vapen precis vid dig. Ja, det är snällt. Jäkla banan. Snipa! Nej! Kom då, lilla äckel med dig. Din gamla bergsprängare. Ja, du är en gammal bergsprängare. Nej, du! Inte skjuta på apan! Nej! Ha! Mine! Nej! Men det var lite jämnare i alla fall än tidigare. Ja, det var det. Spåna snabbare, spåner jävel. Oh! Nej, vad är? Nej, dog inte, det var inget. Oh Jesus, sprängde mig själv igen. Bra, det gillar vi. Måste ha energi. Snipertron. 7, 6, fuck, nej. Vad säger jag? Så får vi inte säga på internet. Nej, absolut inte. Yeah, baby! Min bot hade ingen energi. Så är jag. Nu rullar det på, känner jag. Nu. Ja. Jag ville skriva GG, men det gick inte att skriva någonting än. Nej, bra. Man kan ju låsa upp saker med de där pengarna vi får. Ja. Lite deras skins kanske och sånt. Nej, men surmjölk! Surmjölk, ja! Det är första banan vi körde, tror jag. Så det verkar inte så jätterandom. Nej. Det är en dålig bana, alltså. Det är en bra bana. Men jag känner, alltså, kontrollen är inte helt responsiv. Alltså. Jag tycker det är bra! Jag tycker det känns lite seg. Men det är bara för jag hatar handkontroll. Jag vet inte, jag tycker den är hur bra som helst. Nej! Jag jobbar med henne så länge. Där! Yeah, oh! Baby! Åh, jag får hoppa in i skott där. Kan jag få en kub, jävel? Tack. Ja, men hoppa in då, kuben! Nej, men du kan inte lägga på där! Fy fan, vad bra spel. 10 av 10! Nej, men i multiplayer-syfte så är det här något av det roligaste jag kört på länge, faktiskt. Nej, men du! Jag vill verkligen spela det här på flera. Jag är jätteseg i huvudet. Åh, jävlar! Ja, jag tog ju livet av mig. Det var det enda ärorik att göra i det här läget. Jag gjorde absolut inte ett misstag och spelet buggade absolut inte ut och blodet ramlar absolut inte genom hela banan just nu. Det gjorde inte det. Räcker det nu eller? Vi kör en sista. En sista. Det står väl så här 53-3 till dig. Tittarna kommer veta det. De vet det. Skriv resultatet. Så slipper du igen. Waiting for a player to join. Ja, det står det också. Tickar som satan. Gick det sönder nu spelet? Jag tror det. Wednesday, the 20th of August.
2650 åren tickar på. Nej, det gick inte. Nu ska vi se här bara, i My Team här så kan man göra, vad heter det, om sin gubbe lite grann. Ja, cryo boost fick man här, ja. Ja, se där, ja. Increases cryo power up duration för 100%. Alltså kan vi om färgerna där, ja. Ja. Och när man klickar på den, blir det samma för dig att den hamnar liksom längst bak då? Ja, det är en sån där dålig slider. Ja. En dålig slider. Rosa hoppa. Mind boost, bla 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 boost. Aha. No arms boost. 25% har jag vunnit. Alltså har du vunnit 75%. Ja, det har jag! Hopp, 8 matcher spelar vi alltså. Hopp, ja, kul. Det är cryo boost här. Men det är perks, ja. Ja, okay. Och sen får man ta bort dem och lägga till dem efter. Och sen i slutet här så får man bara... 3 cubes på bara 10% och så vidare. Precis, man får aktivera dem sen helt enkelt i... Innan spelet, antar jag. Ja. Perks. Men det är väl bara dags att avsluta och säga att det här var ganska roligt, värt en hundring liksom. Ja, om man har någon att spela med tyckte jag var otroligt kul. Ja. Jag vet inte hur det är om man kör liksom med någon random. Vi ska se, nu tar jag EU-server 1 här bara så vi ser. Det var ett par som spelar. Det var inte jättemånga som spelar. Ja. Men, ja. Nu är Kit inne på EU-server 2 så det var ju bra. Det var ju trevligt. Men skriv gärna en kommentar vad ni tycker om det här spelet. Det finns även en länk till Steam där. Så man kan titta trailers och liknande om man vill läsa på lite om spelet. Eller så kikar man på vår video och bestämmer sig att det här ska jag ha. Eller det här ska jag inte. Men har man hört det så kan man titta mer information. Eftersom det är så sent i videon, tänker jag. Ja, vi får hitta på något annat nästa torsdag. Ja, det får vi göra. Man vet aldrig vad som dyker upp på torsdagar på Dual Digimon Extra. Det är allt från Minecraft till UFO skalar en banan i 30 minuter. Det vill jag göra en video på. Det vill jag göra, ja. Det blir tur-torsdag helt enkelt. Tur-torsdag. Man har tur med vad som blir bra. Ja, egentligen skulle vi ha ett sånt där litet hjul som vi snurrar på. Ja, det vore underbart. Ja, så här, det är mer del eller Vabskott skriva ihop en sån. En digital. En digital så. Eller kan vi tala med Jinxen också, han är duktig på sånt. Ja. Och då har man så här Minecraft 25%, så indie game 25% och sen så här gör en random vlogg och så vidare. Ja. Ja, men bra idé. Fan vad bra vi är. Ja. Glöm inte heller att trycka på prenumerera om ni inte gör det också, om ni inte redan har kikat in Dual D Gaming, där du får frekventerar frekvent. Jag frekventerar frekvent, helt korrekt. Ja. Så kolla in det. Och sen glöm inte att följa Dual D Gaming på Facebook. facebook.com/dualdgaming, och så har vi twitter.com/figgen och /dualdgaming. Också alla länkar finns i beskrivningen om ni vill ha reda på sociala pryttlar. Det ser man. Ja. Jag får tacka så mycket för att du var med. Tack själv. Och tack alla ni som har tittat. Så ses vi nästa avsnitt. Hej då. Hej hej.